staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to a place where love and feeling good don't ever cost a thing. And the pain you feel's a different kind of pain. Well, I'm going home to a place where I belong, and where your love has always been enough for me. But these faces and these places are getting old. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it all. You just might get it all. Well, I'm going home to a place where I belong, and where your love has always been enough for me. I'm not running from, places are getting old. I said these faces and these places are getting old. So I'm going home. Ja, varmt välkomna tillbaka ska det vara till semifinalen av Idol 2013. Innan pausen så hörde vi Kevin köra Home. Och nu är vi nyfikna. Är ni redo, juryn? Laila, vad tyckte ni egentligen? Ja, Kevin. Jag vill inte behöva sitta i en semifinal och klaga på falsk sång och att man inte sjunger i takt med musiken vissa gånger. Jag tycker att du borde kunna det vid det här laget. Och du borde ha lärt dig vid det här laget också att välja låtar som du passar till att sjunga, som jag har tjatat om vecka efter vecka. För det här är farligt för dig. Du åker ut ikväll om du inte får folket att rösta på dig. Ja, då. Jag tycker du plockar små countrykarameller i rätt gott i påse. Så kan jag säga. Någonstans det blir lite som dag och natt, eller liksom när du inte har snuttefilten framför dig, liksom din gitarr. För på något sätt så blir du mycket mer, du blir mycket renare, du blir mycket mer identifierbar som artist när du sitter och spelar. Och du blir mer passionerad på något sätt. Du känns så lost ibland när du inte har den med dig. Men det är bra i kråksången när idollamporna släckts, vet du. Då kan du välja själv om du ska ha med dig snuttefilten. Det tycker du ska ha. Kevin, du är en av de trevligaste och ödmjukaste killar jag har träffat. Jag vill säga det först av allting. Jag förstår varför man gillar dig som person. Men det här är inte en tävling i trevlighet och ödmjukhet. Och det är inte en skönhetstävling heller, det är en artisttävling. Och det vill du också bli bedömd efter, det är därför du är här. Och nu ska du få mitt ärliga utlåtande om det här framträdandet. För det här var inte bra. Vi har två stycken kids med den här tävlingen som är, vadå, 5-6 år yngre än du. De kommer in här och de är röster från framtiden. De har tydliga klara idéer om vad de ska vara som artister, och de älskar att presentera någonting nytt och fräscht. Det du gör är att du gör allt du kan för att hålla liv i någonting som är aktuellt för kanske var då 10-15 år sedan. Det håller inte. Och när du sjunger I'm going home, ja, jag är rädd för att det är det du bokstavligt talat gör. För jag tror också att publiken någon gång tycker att du ska leverera som artist. Nej, men vi måste säga att jag tycker Alexander var lite för hård, Kevin. Ja. Du är en talang, du är jätteduktig.